Liggande hantelpress. Framåtförande av axel. Ligg på rygg med sänkta axlar och armarna längs kroppens sidor. Lyft armarna i riktning mot taket. När armbågen är i rät vinkel från axeln, skjut upp händerna ytterligare en liten bit mot taket. Känn samtidigt att skulderbladen glider isär och lättar något från underlaget. Dra ihop skulderbladen igen med bibehållna sänkta axlar.